Linus här och det var ett tag sedan vi spelade på Let's Play Minecraft, så jag tänkte att det är väl dags nu. Och just det, jag har inte rätt text i Black. Vi kör inte Moria, för jag har inte Minecraft Patcher. Ska de fixa det snart? Så att mina videor kanske blir lite populära idag. Videor brukar bli populära det, när man kör. Sen vet jag inte om jag hade det för sist, men i alla fall sånt här trä istället för att det är så fult, så har vi ändrat det så att det ska se ut som typ golvträ eller alltså lite finare trä. Och vad vi ska göra nu har ingen aning om, det var så länge sedan jag var det här. Där är min fälla sak som aldrig funkar. Där är mina grisar. Vänta, har jag en gris här? Farm, nej, inte farm. Ja. Nu går du där då. Oj, ja. Åh, den pluppar upp direkt. Nej, den. Den var snål. Vad ska vi ha här istället? Jo. Våra fårfarm. Jag ska i alla fall nog göra någon tårtfarm. Det kan jag göra nu. Jag ska nog spela in väldigt mycket av den här serien nu. Så att jag tar inte tid eller någonting, så får vi se om det blir något avsnitt i slutet som blir lite längre eller kortare. Vad det nu blir. I alla fall jag har smart movings nu. Och Timber mode har jag inte, så vi ska inte hugga trä. Det är en kyckling. Vad trevligt. Har du lagt några ägg här nere? Vänta, vi kanske borde köra med monsterboll. Nej, på nu när jag sprang ner här. Nej, jag vågar inte gå ner där. Däremot lite iron kan man aldrig ta knäck. Vad har den här för? Oförstörbar, gud. Okej, men den är redan förstörd, så... Oj, nej, min mus fastnade. Ja. Jo, det händer ju ibland när jag följer mina andra videos. Så har jag lagt ut nu, så fastnar min mus. Ganska ofta. Mm. Ah, den puttade på. Nej. Vi kör alltså. Bara så att vi ska kunna få med kycklingar, men vi har ju en vete så vi får ju samma. Ja, de här musen fastnade då. Gruvavsnitt skulle det inte kunna bli. Jag känner för det och det gör. Så vi lämnar in lite jobbiga saker här. Vi behöver en till kista. Nej, vi hade en till kista. För bara trä. Okay. Har vi en trä jag slänger in här. Så slänger vi in allt annat. Oj, det var trä. Så. Slänger vi in trä här. Men det där kan vi ha så vi kan göra fettkul och sånt. Jag vet inte, vi kommer behöva en fettkul. Jag får inte igen det mycket nog, men det är alltid bra att vara på en säker sätt. Där har vi kurv. Mat ska vi nog också ha med oss. Så kurv. Sen kol. Som nu ser ut. Så många kolsar. Men vi behöver bara två. Egentligen är det onödigt att läsa bort två stycken ens för att använda t-shirt. Om vi inte har någon mer järn att grilla. Ser inte ut så. Vi kan ta med lite järn ner. Men det här ska vi nog enchanta när vi har gjort bokhyllor. Vi får inte en enda bokhyllor där. Däremot har vi sån. Så vi får säkert någon bokhyllor där. Så gör man, ja. Vi kör på 30 papper, det räcker till 10 böcker, vilket räcker till 3 böcker då. Det blir däremot en bok. Men den boken kan man ha till annan serie.
Man ska ju kunna skriva i böcker sen, så det får vi köra en bok till. Sen sätter vi något sånt där det ska vara. Sen ska det vara en till där sen. Nej, men det ser fint ut då. Nu enchantar vi den här rejält. 8. Och effektivitet 1, oförsörjbar 1. Gött. Vi gärna har fortune på någon sätt. Men den här delen vill alltså ge skit. Ett svärd ska nog ha. Men det kanske är riktigt med stenslag. Nej, vi kör. Och nu blir det natt också. Så när de står där ute och mobbar mig för att göra ful. Mobbar mig för att göra en stensak med läderarmar. Någonting åt. Det var ett får. Jag måste se. Har vi ingen mer lärare att göra läderarmar? Nej, där har vi bara sånt. Ja, den. Jag vill inte ha en enda. Så. Det blir fult då. Vi kan sätta den. Där borta är en svindel. Där är en svindel lite närmare. Vi sätter den där. Och så rusar vi bort till gruvan. Vi får se om vi har med oss allt. Mat har vi med oss. 10 stycken sådana. Det borde räcka. En slutpärla behöver vi inte ha, men det kan vara bra om man ska fly från monster och så. Sen, den där är helt onödig, men ja. Just det här kan det finnas creepers och sånt när man kommer ner. Men nu hör ni mig nog lite bättre. Så ställer jag den lite längre bort, så nu hör ni mig nog väldigt bra. Och sen, just det. Jag vill inte dö nu, för jag har ganska mycket fina saker på mig. Men jag vet inte vad vi ska göra. Vi kör en strip mine, som det kallas. Här. Så jag har bara lite trädplankor. Ingenting att använda. Men strip mines är ju ett väldigt effektivt och snål sätt att mina. Har ni inte sett det förut, så är det verkligen jag rekommenderar. Jag och Nicke har en grej på servern där vi kör stripmine och man tjänar ganska mycket på det. Det här är en sort av stripmine. Det är den jag kommer köra på. Men den jag och Nicke kör på, det är när man klarar bål och så kan det vara jättelånga och så. Vänta, jag kan krypa upp här va? Okej, det kan jag. Smart moving. Så jag skulle kunna göra jättelånga sån här. Och sen tar man alla mineraler man hittar. Nu ska jag nog hugga med järn istället, så att vi inte slår på hur fina diamanter fick. Redstone. Kol. Jag ska nog börja ha liksom likadan beskrivning på alla filmer jag gör. Det vill säga, jag har en färdig text som jag kör på. Vi lagrar det på förresten. 12 är perfekt. Vi kan ha den. Har ni inte emot det? Däremot kanske ni har det. Men då är det era fel. Eller är det? Det är också en grej jag börjar med att säga. Eller är det? Till allting. Ni får gärna skriva om ni tycker det är skitjobbigt. För jag vet att vissa tycker det är jobbigt. Till exempel Imark. Men jag tror att han innerst inne tycker det är helt okej. Då var det 2 block emellan. Kan jag berätta lite om den här tekniken av mina? Eftersom om man, det är en diamant här, så ser man den. Eller en diamant där, ser man där och där. Så man får 4 block, så man tar 1 block. Eller 5 block blir det ju då, om man ska räkna den här åt. Och då istället för att börja, alltså den tar ju för den tar för den och den tar för den. Så det är väldigt effektivt. Stämmer.
guld. Ingen mer. Skål. Okej, snål. Du har snålt guld. Här ska vi sätta en till fackla. Nope. Inget där. Men här. Men varför finns det dirt över? Här har vi iron. Lite vita saker är alltid bra. Men jävlar, det var väldigt mycket iron. Alltså, följer ni gravel där? Vet du, det finns en grotta här som det ryktas om. Jag tror inte det är något för det ryktas om. Men jag tror jag skulle ha det nu om det var en grotta där. Så vi skiter i det ryktet. Vi fortsätter att skjuta in här istället. Alltså in här istället. Egentligen nu när jag har smart movings. Så skulle jag ju kunna mina in på detta sätt. Så blir det ännu mindre slöseri på sten. Nu ser jag inget. Vi sätter den där så den är till vägen för någonting. Men nu kör vi några lyckodrag här då. Vi kan hugga in här. Så jag hittar någonting. Sen, med hjärna ska till någon tycker det är fusk att jag använder smart movings för detta. Vad är det? Jag vet att Ima kollar på mina videor, så detta är personlig meddelande till honom. Varför använder du inte Lekanis texture pack? Du måste ha Lekanis texture pack i dina videor. Annars är du dålig. Det är ju gratis reklam för Nisse GQ men inte för oss. Nej. Skit i sömnen är du själv så väl. Inte innehåller järn. Eller ännu värre, om man hittar en grotta som inte innehåller kol, då har man otur som bara den. Nej, det gör det du. Nej, det gör inget. Och mycket guld. Det är det med guld. Guld har man liksom lärt sig att gilla eftersom det är så värt. Alltså det i verkliga livet. Men egentligen, guld är inte värt ett dugg i Minecraft. Okej, man kan göra bättre railroads och sådana. Det har blivit värdare på senaste, men jag menar att man ska kunna göra fler saker med det. Däremot är det ju svårt att göra saker av guld. Eftersom guld inte är hårt eller någonting. Vi har inte besökt Nether här ännu. Det måste vi göra.
Var du med och kollade? Nej. Det är iron. Ser du så? Ja. Mycket saker fanns här inne. Jag är bara tyst. Inte bra. Ska man inte vara i spelet? Jag får skärpa mig. Men, vad tar vi? Så är jag. Vi... Run! Run! Nej. Här är man. Ett evigt hål. Ja, inget. Vet inte om ni ser så bra nu, men det är inget att se ändå. Hål, redstone, nej. Så du vill finnas någonting här. Jag ser ingen kom här. Redstone kan man alltid ta. Ja, ja. Nej, jag kan inte gå tillbaka. Vi kör en backa upp här. Thank you.
Ja, ni, imorgon är det nationaldag. Och jag ska vakna tidigt då för att se Venus passera solen. Vilket händer var 150 år, så det blir nog enda gången jag får vara med honom så. Så är det möjligt imorgon så slår jag sönder min dator och allt jag har. Nej, det gör jag nog inte, men någonting sånt gör jag. Ja, gärna se något sånt. För jag är intresserad av rummet. Jag har en gris. We've reached the top. Jordyta. Oh, hej, hej. Så. Oj, så busigt. Vart är mitt hus då? Hoppa omkring och äta korv. Någonting roligt. Vi kan göra redstone. Men det gör man liksom inte i ett place. Men någonting roligt med redstone vill jag nog bygga. Jag gillar redstone. Jag ska göra en till kista. Ursäkta. Och hjälp, har jag redan en stack sill? Eller gärna. Det skulle vi inte ha fått. Men jag har massa kol så jag kan grilla. Grilla! Guld. Vi kan ta upp den. Kom på. Men jag vill få en öppningsbar. Jag vet att det går att bara lägga liksom pressure plates. Så. Men då måste man stå i mitten av dem. Om man kommer liksom här så ska man kunna ställa sig på vilken som helst. Då får det vara så. Men det ser ful ut. Vi får göra någon trädgång här. Där ska inte du någon. Vi gör en skada. Så. Lite herrgårdsliknande. Det ska vara ett stort fint hus. Inte bara ett litet survival-hus. Men det är inte heller så. Men ändå. Vi kan köra ett snäpp längre bak. Okej, nu ska vi se. Här ser den gå. Redstone och så. Sen kör vi nog med redstone torch tekniken. Okej, så under det blocket ska det vara. Okej, men då blir det. Så. Då kör vi två redstone torch här.
som sitter så. Som får komma upp på något smart sätt. Nu måste vi göra en inverter där också. Har vi någon vanlig sten? Alltså stensten. Vi har en stensten. Då smälter lite stensten. Just det. Det var smart med vins. Inte vans.